Petter var från Nallhult, en mil från Söderberke. Och Frida var från Nissetofta, socken ute i Närke. Hon var glad i karar och han var glad i kvinns. Jag hör såna tokiga människor det finns. Hon gick i skogen och vallade korna på betet. Och han gick på vägen och grävde på nödhjälpsarbete. Han tjänade 13,72 i veckan ifall att han snodde sig på. Det räckte till snus och till biobiljett. Ty Frida hon skulle ha första parkett. Ofta de satt bakom gärdsgården och köste varandra. Och det hade de kläm på för de hade tränat på andra. En kväll satt så Petter med Frida på knät. Men hon bara snyfta och snusa och grät. Till sist slappte urna. Åh Petter, mig fräls. Du måste nog ge mig en hälsa. Petter han gick där och grunnade länge på tanken. Till slut gick han in och tog ut några hundra på banken. Han köpte en päls ut och äkta kanin. Och en söndagsklänning av kräpade skin. En tjusig pyjamas av silkestrikå. Så stor att den kunde de ha båda två. Men nu börjar Frida att bli lite grann höfärdstokig. Och hon tyckte att Petter var kantig och klumpig och krokig. För det var han. Och hon blev så nobel och så kulturell. Så hon ville dansa på stans stadshotell. Och Petter han fick ta och hyra en bil. Och till Askersund får de av som en pil. Och in på hotellet klev Frida med nosen i vädret. Men Petter han stod där med tummen i svångremma läder. Jag ser Frida, den släppte dem in utan brut. Men Petter den tog dem och kastade ut i pjäxor och skinnväst. Och utan rosett, man kommer ej in ut i stan så sitter. Och som jag sa i början, han var på knäll, höllte mig från Söderberg. Hon var från Nisseltofta, socken ut i Närke. Hon var glad i kara och han var glad i kvinns. Jag tänkte, såna konstiga människor.